här videon? Får jag lägga ut detta? Nej. Jo. Jag satte halsen på riktigt. Kan man sätta mjölk i halsen? Ja. Ja. Vänta, filma upp en lite. Du, Millie! Åh, Jenny! Visste du att rosa militärer är de bästa militärerna? Jag har aldrig sett en rosa militär. Nej, precis! Nu vill jag se det. Jag är inte klar, du får berätta det med arbetet också. Du får sparken! Nej, jag har inte ens gjort något. Det är därför du får sparken. För du inte har gjort något. Jag fes. Jag bara skojar. Jag slutar. Nu!